Gurudes låtar handlar om att kommunicera med naturen. Sibirisk strupsång och elektronisk musik möter i Ruslana Ivakins låtar toner från ett 35 000 år gammal flöjt. Artisten Gurude är etnisk popsångare och poet från Ryssland. Anna-Maria Ahlén träffade honom i somras. Ruslana Ivakins spelar på en kopia av en 35 000 år gammal flöjt av ben ett av mänsklighetens äldsta instrument, som hittats i Sibirien. Flöjten är tillsammans med schamantrumman hans ständiga följeslagare i musiken i låtar där pop möter traditionella berättelser och strypsång möter elektronisk musik. Han föddes för 30 år sedan på den ryska ön Chakalin som ligger norr om Japan. Men föräldrarna var kurgiser och när han var tio flyttade familjen tillbaka till föräldrarnas hemland, Kakasien. Det var också från tioårsåldern som musiken blev viktig i hans liv. Idag har han sitt hem i Moskva, men turnerar mycket. 2015 kom hans första album, Gorode vilket också är hans artistnamn. Det betyder ungefär 'ljusets lärare, ljusets mästare'. Temat på hans låtar kretsar också mycket kring en andlig syn på världen och på naturen, där naturen är levande och går att prata med. I mycket texter. Det духом огня, духом воды, духом гор. И с помощью инструментов, вот хобраха, бубна, варгана, я вхожу в определенное пространство и благодарю стихи, благодарю нашу планету за то, что вообще мы здесь находимся, и это нас все окружает. Руслана Ивакинс такер натурен и син музык", och för att vi har det så bra här på jorden. Det är viktigt för honom att kommunicera med naturen. Han pratar med himlen och molnen, med vinden. Det ger honom mycket. Jag pratar med naturen. Jag pratar med naturens naturen. Jag pratar med sjön. Jag pratar med träden, med himlen. Jag tror att jag har tillräckligt med jordekonomi för nivån av dialog med naturen. Jag frågar honom vilken låt han tycker att vi ska spela efter reportaget. Han tvekar inte med svaret. Jag gillar like Shambhala. Shambhala. Favoritlåten. Ah. Sjambala, Svenska platsen, är en låt om ett och en ö. är Ruslana Ivakins favoritlåt. Den handlar om hans möte med ett heligt berg i Kaukasien. Han ser detta möte som en andlig initiering. Han hade missat bussen hem och var tvungen att nattetid gå 16 kilometer över det heliga berget, en plats man inte får vara på nattetid eftersom andar bor där. Vid ingången till dalen står två stora stenar, en manlig och en kvinnlig. För att få passera måste man fråga om lov genom att offra någonting till elden om en örn kommer och sätter sig, i det tecknet på att man är välkommen. Så gjorde örnen, och Ruslana fick passera genom stenporten och vandra hem över det heliga berget. Sedan dess försöker han besöka den här platsen varje år, för det ger honom så mycket energi. Uh, I åker tillbaka till det här stället för att но men вас я har много fått заряда mycket energi. Det sa Ruslana Ivakin, som har artistnamn Gurude. Här intervjuad av Anna-Maria Alen. Jag heter Karin Eira, Sameradion och SVT Sami.